gapet på Oskar Johansson. Kendall. Brendan lyfter över den till utrymme. Kommer bollen in härifrån. Brendan, ett bra inlägg över mot Steve. Freddy Winst fortsätter framåt. Eric Brendan hittar på vänstersidan till DeVries. Och får in den bollen i ett farligt läge. Skottet från Eric Brendan. Ska enligt rapporterna inte vara någon tillagd tid. Så sista halvminuten nu. Här mot Prodell. Eriksson löser det. Och här är det Eric Brendan som vänder lite där med Sporong. Eric Brendan hittar ut här nu till det målet som släpptes in mot GIF Sundsvall i den andra omgången. Inga fler insläppta efter det. Här är det riktigt farligt. För... ja, vilka lägen vi får se nu här på kort tid mot båda hållen. Eric Brendan, kan han komma till ett läge också? Steven Winst. Brendan. Tillbaks nu till Värnamo. DeVries.